Välkommen Henrik. Ja, men tack så mycket. Jag jobbar på NILS då, som är ett miljöövervakningsprogram som innehåller flera typer av inventeringar idag. Så därför det har blivit nationella inventeringar av landskapet i Sverige, NILS då. Och nu ska vi se om jag lyckas byta bild här. Sådär. Och de flesta känner det som ett nationella inventeringar av landskapet i singular. Och det pågick under 2003 till 2020. Syftet med det var mycket att fånga upp då förutsättningar för biologisk mångfald och tillstånd och förändringar av vardagslandskapet och miljömålen. Men redan egentligen när man förberedde för första NILS här då tittar man också på det här med art- och habitatdirektivet och uppföljning av det. Men det följde liksom inte riktigt med in i det helt och hållet. Och det lyftes sedan i en ny utredning 2005 och så kom då TUF och MOT som har jobbat då med habitatdirektivets naturtyper, annex 1-naturtyperna. Och utvecklat olika metoder där för att inventera det. Och sen kom också Romson-utredningen. Och vi fick då ett nytt uppdrag från Naturvårdsverket att helt enkelt stöpa om hela NILS till att mer fokusera på naturtyper som är underrepresenterade i andra nationella övervakningsprogram. För det som vi såg och även Romson som såg var att det finns ett stort överlapp med riksskogstaxeringen. Vardagslandskapet består ju till 75% skog ungefär. Så därför blev det då mer fokus då på andra naturtyper som, eller naturtyper som inte fångas upp av framförallt då riksskogstaxeringen. Det är bland annat annex 1-naturtyper och andra delar där datanlaget brister då. Och det här ska då användas, det här datat då, för uppföljning av art- och habitatdirektivet. Vi ska skatta naturtypernas areal och kvalitet och framöver då också dess förändring i både areal och kvalitet då. Men många av de här, varför det brister, det är ju också att det är sällsynta naturtyper eller mindre vanliga naturtyper som man måste följa upp dem. Vi har ju då börjat med fyra inventeringar kan vi säga då. Det är NILS lövskogsinventering som då följer äldre lövskogar och kanske mest fokus på äldre lövskog. Det är en gräsmarksinventering som är helt generell och den går då ifrån gräsmattor till de absolut finaste gräsmarkerna, slåttermarker och betesmarker som vi kan hitta igen då. Och så har vi fjällinventeringen som är en väldigt generell inventering av kalfjället, men där vi viktar mot de naturtyper då som man kanske inte fångar upp med en vanlig inventering då sedan tidigare. Och sen har vi TUF havsstrandsinventering som faktiskt har pågått sedan 2012, men har hamnat in i samma design och generella ramverk då som de andra från och med 2021. Och sen förvaltar vi också de här gamla data från NILS då. Så egentligen skulle man kunna gå tillbaka och återinventera alla de här ytorna igen då, om man vill om 20 år eller någonting. Men för att då fånga de här mindre vanliga naturtyperna samtidigt som vi ska kunna fånga vanliga naturtyper, då har vi skapat en stickprovsinventering i flera steg. Och stickprov, det har vi då för att helt enkelt det ska vara representativt för Sverige. Så att det är inte så att vi bara tittar efter silikatgräsmarker i södra Sverige där och så, eller kalkgräsmarker på Öland, utan det ska verkligen vara överallt ska vi titta. Och det är precis som när Sifo gör sina valundersökningar, då gör de stickprovsundersökningar för att se hur, eller inför valet då, för att se hur folk har tänkt att rösta. Och man kanske inte kan lita då på en webbenkät på en kvällstidning eller något liknande. Då behövs det en stickprovsinventering. Men för att det ska vara effektivt då så har vi gjort det här i flera steg. Och vi kombinerar
fjärranalys och fältinventering. Och den ska då vara flexibel. Vi ska kunna ha de här vanliga naturtyperna och mindre vanliga inom samma ramverk. Och den ska vara skalbar. Vi ska kunna ha olika stickprovstätheter då för till exempel regional förtätning, budgetförändringar och inte minst då för det här att kunna ha täta stickprov för ovanliga naturtyper och glesare för mindre vanliga. Och först har vi det, hela Sverige är egentligen en ram då, urvalsram med en kilometers rutor och ur det tar vi stickprov. Och just nu har vi det tätaste stickprovet, det är 20 000 rutor eller trakter. Och sen så är det balanserat, så det är alltså representativt i förhållande till det variabler som vi har valt att använda som hjälpvariabler i den här balanseringen för att få ett så bra stickprov som möjligt då. Och det här stickprovet är hierarkiskt. Så först har vi de här 20 000. Sen har vi ett stickprov som är lite glesare, 10 000, som är ett delmängd av föregående. Och så vidare. Delmängd av föregående och så vidare till det glesaste stickprovet då. Och det här gör då den här flexibiliteten. Vi har till exempel stickprov 4 och så kan vi förtäta till exempel för att hitta gräsmarker i norr där de är mindre vanliga då än i södra Sverige. Då har vi ett tätare stickprov i norra Sverige. Och det kan vi hålla på och laborera med och det gör vi. Vi har ganska många olika sådana här varianter där vi testar olika förtätningar i olika områden beroende på vilka urvalsklasser som vi använder och hur vanliga och ovanliga fenomen vi tittar på. Urvalet av provytor då, det görs då med hjälp av fjärranalys. I löv- och gräsinventeringarna och havsstrandsinventeringen så är det en flygbildsinventering i första steget för att skapa den här informationen som vi behöver då. Och då klassas varenda provyta i de här stickproven som vi har då, i de här trakterna. Och vi skapar urvalsklasser. Och baserat på de här urvalsklasserna så väljer vi sen vilka vi ska besöka i fält. Och det här möjliggör det här stora stickprovet. Vi har då förhandsinformation. Så det finns alltså trakter och provytor som vi aldrig behöver besöka i fält. Därför att de inte innehåller den här gräsmarken som vi letar efter. Eller de här lövskogarna. Och det gör då en effektiv och billigare inventering på det sättet. Än vad det hade varit om vi verkligen hade behövt sticka ut i fält och besöka varenda provyta i alla de här trakterna då. Men här kan man se då att i 2021 då hade vi de här trakterna. Och sen behövde vi besöka de här i fält då, i verkligheten då. Så det, och de här då trakterna som vi inte besöker, de ingår ju i det här statistiska stickprovet som är nolla då. I det här urvalet då så kan vi också vikta så att vi faktiskt besöker när vi har en fina bokskogar eller potentiellt fina bokskogar som vi har klassat i flygbildsinventeringen. Då kanske vi viktar så att vi alltid besöker minst 3 stycken i en trakt när vi väl hittar en sån trakt. Eller 5 eller någonting. Det har varierat mellan åren. Sen är det en överklassning. Vi ska verkligen ha med alla gräsmarker i inventeringen. Så att är man osäker på om det är en gräsmark eller något annat så i vår flygbildsinventering, då sätter vi det som att det är en gräsmark till slut. Så att vi verkligen klassa med alla gräsmarker och besöker alla gräsmarker. Som ett exempel. Och havsstrandsinventeringen, det är på ett liknande sätt men inte provytor utan det är hexagoner här. Och så sätter man en punkt där land och hav möts precis på stranden här då. Och sen i fält då besöker man i transekter då i nästa steg. Och även där gör man urvalet baserat på olika klasser då, utav de här punkterna. I fjällen däremot så har vi inte flygbildsinventering som är det här steget, fjärranalyssteget, utan där använder vi modeller.
Och det gör också att vi kan ha oerhört många provytor i en trakt, 1600 i det här fallet. Och sen baserar vi urvalet på de urvalsklasserna som baseras på modeller då. Och även där kan det då viktas att vi kanske besöker potentiella gräsmarker mer än risherar i en trakt, eftersom att vi ändå fångas väldigt många risherar. Nu, när vi kommer i fält, det här är en kalfjällsyta, så har vi en provyta på 10 meters radie. Och i den så fångar vi ett antal variabler då. Och här är bara grova klasser då, levande träd, trädtäckning. Alltså vi klavar, kanske inte så mycket på kalfjället, men däremot i löv och gräs. Vi tittar på stående, liggande dödved, kanske mer i löv och gräs då, busktäckning. Vi tar markstörning och påverkan och markbeskrivning i fjällen och våtmarksdata och liknande. Och allt är uppdelat på arter eller artgrupper. Vi har då fältskiktet som vi då tittar i de här mindre provytorna som är en kvadratmeters ytor här då. Då tar vi total täckning här. Och täckning totalt av fältskiktet och funktionella grupper. Och vi tittar även på bottenskiktet i fjällen. Vi tar renlavar i fjällen. Vi har artförekomster i de här 0,25, 1,1 kvadratmeter ytor och de här 100 kvadratmeter ytorna. Och det är för att vi i framtiden ska kunna använda modeller för att räkna ut abundanser på något sätt då, med hjälp av att vi har olika stora ytor. Och sen tar vi täckning av vissa arter då, också i de här, den här 100 kvadratmeter och den här 1 kvadratmeter ytan. Och sen tar vi artförekomster i de här då. Och sen har vi också artförekomster i en större yta runt omkring. Och den här större ytan, det är den vi använder för att göra våra klassningar. För vi behöver lite större område för att göra en klassning än på, bara på provytan. Och där klassar vi då om det är en annex 1 naturtyp eller liknande. Vi tar in en del kvalitetsvariabler som jag återkommer till också. Och som sagt artförekomster. Men mer som man behöver lite större yta för att förstå. Och nu har ju Wenche och Anna pratat här bland annat om det här med tolkningsmanualer och vägledningar. Och det här är då vår instruktion till våra inventerare som Hans Karlfjell och Åsa Hagner har skrivit ihop. Och den bygger då på de här tolkningarna och vägledningarna i sin tur. Och i den så finns det nycklar och det finns beskrivningar av de här. Och sen har vi ju genomgångar på kurser eller utbildningstillfällen för våra inventerare. Dels en introduktionskurs eller ja, första kursen då. Och sen där tas löv och gräs. Sen har vi en specifik fjällkurs, utbildning och en specifik havsrandsutbildning. Där de här annex 1-typerna nöts då och kalibreras mellan gamla inventerare, nya inventerare och oss då som är på kontoret. Och så vidare. Och sen vid den här bedömningen då så tittar man ju då på att det uppfyller alla storlekskrav. Det är olika för olika annex 1 naturtyper. Vi tittar på olika naturlighetskriterier som också är listade i den här manualen. Och i skogsmark så kan det vara att det till exempel ska vara naturligt föryngrat. Inte avverkat för mycket, inga tydliga hydrologiska påverkan, det är ålderskriterier och så vidare. Och det här kommer vi prata om på den här skogssessionen lite mer om. Och de andra kan vara beredda att svara på det här i de andra sessionerna utav mina kollegor från Nils. Och så använder man också arter då. Man tittar på rikmarksarter, är det en kalkmark eller är det en mer silikatmark och sådana. Och då använder man rikmarksarter som indikatorer. Och de har lite olika poäng beroende på vilken art de är och vilken del av landet. Och så tittar man på typiska arter också. Och så noterar man en massa kvalitetsvariabler som speglar de här naturlighetskriterierna plus ett antal kriterier till, eller antal variabler ytterligare då. Och här är vi öppna för förslag och utveckling framöver för att
se vad är det vi ska plocka in ytterligare. Men de här ska i sin tur vägas samman då på olika sätt. Och det här till exempel har gjorts tillsammans med Per Thoreng på Artdatabanken. Och framförallt är det Åsa Hagner och Åsa Ranlund då som jobbat med det här. Och Åsa Ranlund har gjort de här figurerna här då, där vi har vägt ihop de här olika kvalitetsvariablerna på olika sätt då, för att då se om det är fullgott status på de här NXT-naturtyperna eller om det är mindre bra status på dem. Och då väger man ihop biotopvärden med artvärden. Och det här är ett arbete som är under utveckling just nu, pågår för fullt inför rapporteringen, nästa rapportering. Havsstrandsinventeringen då har inte provytor, utan de har då transekter istället och tar in motsvarande antal, massa olika variabler här också som kan användas för kvalitetsbedömning och areal och av de här olika naturtyperna. Som sagt, våra inventerare är viktiga. Vi vill ha tillbaka så många som möjligt. Och det var någon fråga i chatten om det här med utbyte mellan inventerare i Europa. Och problemet är väl att de här är med ett antal år och sen försvinner de in i länsstyrelser eller konsultbolag eller liknande. Så vi lär upp dem i det här och sen sprids det ut i landet, kan vi väl säga då, på olika länsstyrelser, den här kunskapen. Sen vill jag bara göra reklam för våran bok då om monitoring biodiversitet då, och framförallt kapitel 4 där, hur man lägger upp en miljöövervakning. Och den här är open access och går att hitta på nätet och läsa där. Så, tack för mig. Tack så mycket, Henrik. Det har pågått en frågestund i chatten också. Och dina kollegor har svarat sakligt. Ja, vad bra. Det handlar bland annat om jämförelser mellan riksskogstaxeringen och NILS, och det handlar om jämförelser mellan Remil och NILS, och jag tror att en del av detta också kommer att kunna diskuteras i de temavisa grupperna under dagen. Ja. Den som jag kan fråga om här som är specifik till din presentation också är: hur konsekvent är naturtypsklassificeringen bland besök på samma provyta? Ja, alltså vi försöker göra den här kalibreringen, och som någon sa så fotar vi också det här. Det var Wenke som sa det. Vi är väldigt noga med att fota väldigt mycket. Och det gör att vi kan i efterhand titta igenom det här och se anomalier mellan åren. Och det gjorde vi framförallt på gamla NILS då, där vi då har haft flera inventeringstillfällen. Och då kan vi ibland se att ja, men klassen har ändrats, men i verkligheten när vi tittar på bilderna så ser vi att det inte har skett en förändring. Och så är det. Och det är det vi, det jobbar vi jättemycket för att komma ifrån det. Och vi kommer vid nästa tillfälle skicka ut tidigare klassning då, så att de måste motivera om de ändrar klass helt enkelt på det här då, så att vi får lite konservativt då på det här då över åren. Och det kan man ju diskutera, det är en principfråga hur sånt där, om man ska skicka ut information med inventerarna eller om de ska vara helt i blindo då. Men vi ser det som att den här klassningen behöver de få med ut i fält. Mm. Ja, jättebra. Tack för det. Har konsulter, andra naturvårdskonsulter och intressenter möjlighet att delta i era utbildningar? Har vi aldrig pratat om egentligen. Ska jag vara härlig. Det där får vi nog diskutera. Men vi diskuterar framförallt gärna med länsstyrelser och er på Artdatabanken. Där har vi ju ett utbyte, kan jag ju säga. Konsulter vågar jag liksom inte svara på riktigt. Det är nog en mer strategi, princip, beslut vi får diskutera här. Men ja.
Nej, men och sånt är ju värdefullt att få när ni utvärderar konferensen också, tänker jag, den typen av önskemål. För då kan vi ju också diskutera mellan myndigheter och SLU. Mm. Ja, men mellan myndigheter är inga problem. Och sen har det kommit upp lite funderingar på limniska naturtyper och önskemål om både nycklar och framförallt nycklar då, och hur data tas in. Och det kanske ni kan diskutera i den limniska gruppen sen också. Men där finns ju i alla fall tydliga gränser mellan, eller tydliga ska jag inte säga, det finns i alla fall många limniska naturtyper som inte ingår i direktivet.